Måla ett hus med färg som håller i minst 20 år. Använd träkärra eller linolja och terpentin. Den är en hemlig ingrediens till, men den avslöjar inte så här direkt över nätet, utan då får man... Här har vi växthuset in här. Här får du odla allting från apelsiner, citroner och körsbär, plommon. Och nu är mina söner hemma och solar igen. De har jobbat stenhårt nu.